Programmet presenteras av Pelle P. Ja, det var en fantastisk svensk dag på Bermuda igår när Artemis Racing vände underläge 1-3 till ledning 4-3 mot Japan. Och vi hoppas på en ny bra svensk dag när man ska knyta ihop den här säcken. Ja, nu ska det, ser jag verkligen fram emot en riktigt bra race här. Hoppas att vi löser det på första. Borde ha ett otroligt självförtroende efter gårdagens fantastiska dag. Vi kan väl ta och lyssna med Anders Gustafsson vad han sa inför det som komma skall. De är ju fantastiskt duktiga och det har ju varit jämnt idag, även om vi har lyckats vinna 3-0 idag så vann ju de 2-0 igår och visar ju hur starka de är. Så att det är, vi får se vad det blir för dag imorgon, men det är ju, här är ju långt ifrån klart och det är ju verkligen ingen promenad härifrån, men det är skönt att ha ledningen och vi får se vad vi kan göra imorgon. Vad var det Artemis Racing gjorde så bra igår som du vill se dem göra ännu bättre idag? Starterna kan de väl kanske göra något lite bättre, även om de var helt okej. Okay. Men framförallt så hoppas jag bara att de fortsätter på den fina seglingen de hade ute på banan. Framförallt manövrarna var ju snäppet bättre och det känns som de har lite mer power i grindingpedestalerna. Så att, nej, fortsätt som igår så kommer det här gå galant. Hur pressad tror du Japan är och framförallt Dean Barker? Vi har ju tjatat lite om hur han har tappat de här ledningarna förr. Är han pressad? Ja, han fick ju naturligtvis en fråga på presskonferensen igår och han var väl inte så där jättenöjd över den frågan. Det börjar bli lite jobbigt, men ja, lite grann har det säkert med att göra, men samtidigt så det blåser mycket idag och jag tror att han kände sig liksom ganska bra självförtroende från dagen innan då när de vann 2-0 mot Artemis. Så att, ja, en spännande dag. Prognosen för dagen, Magnus, är att det ska blåsa på ganska bra ute på The Great Sound i eftermiddag. Kan det till och med bli med för mycket? Fördel Sverige, fördel Japan? Ja, först hoppas vi att det blir seglingar för att ser det ut som lite och byarna kan vara över det tillåtna, men det hoppas vi att det blir och ja, tittar man då på för ett par dagar sedan där som vi sa där med 2-0 mot Artemis så känns det väl lite för i Japan på det sättet, men samtidigt så seglade ju Sverige otroligt bra igår och nej, de löser detta. Och man har ju satt sig i en situation där man har råd att eventuellt göra ett misstag eller två, det har inte det japanska laget. Nej, precis som om kniven på strupen, så att ja, nej, det är bara att pressa dem lite. Det känns ju som att vi är lite bättre på manövrar och lite säkrare på båten, så att tror ändå att man pressar dem lite så kommer de göra lite misstag och vi kommer vinna första racet förhoppningsvis. Det låter bra, vi siktar på det. Klockan 19.00 drar vi igång på TV4 Sport och C-more om ni vill följa den här dramatiken direkt, och det vill ni förstås. Och så är vi tillbaka precis som vanligt med ett nytt pre-sale i morgon. Ha det bra! Hej då! Programmet presenteras av Pelle P.